Thank you.
mellan inifrån här. Ja, vi kan sätta det in där. Och då kommer jag aldrig med in den vägen. Så det kan vi göra. Sen är det med det inte med, det är lite positivt. Efter vi låter så smyr det här. Det är inte ljus, sätta dig. Nej, det är inte det. Sätta dig. Nej. Din står skuld, din står greppet, ikke sant? Ja. Får vi sånn. Ja. Hvis noen prøver å finne på noe tull, så hører du det.